Hej Linnana! Hur känns det att vara i Friends Arena? Magiskt! Jag är så glad att jag är i finalen. Jag har gjort en så otrolig resa från delfinal till andra chansen till finalen. Jag är så nöjd. Hur kändes det inför andra chansen? Jag var nervös för att jag trodde faktiskt att jag skulle åka ut och komma spel ärlig. Så att när jag inte gjorde det, lyckan blev total. Är det ett nytt upplägg i år där att det var fyra som gick vidare? Det var ett nytt upplägg i år att fyra gick vidare från andra chansen. Så det måste kännas... Ja, jag är jättenöjd med det upplägget. Det får de gärna behålla. Ja, precis. Vad tror du inför lördag nu då? Men jag tror ingenting. Jag vågar inte hålla på så mycket mer i vad som kommer hända på lördag. Det enda jag kommer göra är att fokusera på vad jag ska göra och gasa i botten och köra det bästa jag kan. Sen får vi se. Har du några hemliga knep du kan dela med dig av? Alltså mitt hemliga vapen, det är ju mina dansare, The Wall of Sex. De har ju gjort en egen hashtag. Folk älskar ju dem, så att Det lutar dig mot dem. Jag lutar mig mot dem, ja. Lycka till på lördag. Tusen tack.